Hon filmar du? Så kan man filma sig på det där. Där ser du pappa, va? Pappa. Ser du pappa? Där. Där är han, ja. Så kan du gå runt och filma lite. Hej. Där pappa, där. Det var den där. Ja. Och mamma. Mamma också är här. Ja. Alli kan. Då måste jag filma dig. Nej. Ja, min stol där. Ja, det var din stol där. Vad mycket snor han där. Så får filma mamma istället. Oj, vilken härlig. Så. Nu är den fin. Va? Hä? Ja, och pappa är där. Ser du? Allison och pappa. Alla har det. Jag ska vrida tillbaks filmen sen. Tycker du att du är söt? Jag tycker du är söt. Med snor och... En panna på. Eller panna på. Pyjamas? Ja. Ja. Med barnen. Okej. Okay.